bara utveckla. Bra där. Jag vill ha en fasta. Rätt. Akta dig, Gina. Jag rider bra. Och fram, bara fortsätt fram. Bra. Klappa. Du får klippa och klistra här. Ja, nu är bra på det. Jag tycker det är himla kul att hoppa. Det är väldigt bra. Nu går han med i kvar, ser du? Det är inte så viktigt att det är inga. Nej. Alltså han trampar ju under sig som bara den. Jobba, liksom. Det är nästan ibland svårt att få honom att bara gå fram och inte gå ifrån. Liksom. Vill du hoppa något mer eller känner du? Om han har. Ska vi ta och höja det lite grann? Ska vi ta det en gång till? Det blir lite sådär. Han blir lite förvånad när han skulle komma från det hållet. Ja, hon har mycket kraft i sina bakgrund, men hon rider också väldigt bra, så väldigt bra. Ja, nu har jag fattat det. Han skulle hoppa det. Åh, han är malen då? Jag får inte så lätt att hoppa i. Vi kan ta det en gång till och försöka hålla galoppen där innan och komma bakom dem. Det är jättekul. Ja, han är riktigt. Ja, det var jättehögt. Man blir så stolt för det känns som en liten beg. Det är så fina barn. Men det är kvick, alltså det var lite så jag brukar ju bara tillbaka i det undan. Det är ibland som vill till det. Måste man komma upp direkt. Jag ser att den gör det också med hela tiden. Det är lite en konst att vila på det. Hon är inte lite men hon blir en syster. Titta nu. Vad sa du? Det är större. Han är så stor häst som väldigt stor. Titta nu så bra jag är. Men nu har man ju litat på henne och känner. Jag hade inte provat hennes förra häst som inte alls passar ihop och de blev så förtjusta i den. Ja, det är och så kunde vi inte säga att det passar inte. Alltså, det var hela tiden till. Hon hade faktiskt inte att det var väldigt gott. Det var liksom allting som säger lugnt. Sen är det ju känslan som är viktigt. Jag tycker han är väldigt lätt att bära upp sig och är trots att han är så ung och inte gillar så mycket så han är stabil. Han är inte så vinglig som han brukar. Alltså det kan ju inte jag känner i Berlin att jag kan överhuvudtaget rida som är så långt. Ja, det var det så kommer och växa lite. Det var
Så jag tippar på att han blir